för en ny vlogg. Idag är det den 22 september. Lördag. Blåser som fan ute. Jag hade egentligen tänkt åka hoj idag. Men det blåser så jävla mycket och det är inte så trevligt att åka hoj när det blåser så mycket, för det blir väldigt så här. Kommer att ha jävla kastbyar och det. Så jag har varit hemma, slöat. Jag gick ut med min GoPro och tänkte att jag skulle gå en promenad i Hallunda, ha med som B-klipp i den här vloggen, men det var inte så kul att ut och gå heller. Och sen var det någon inställning som hade ändrat sig. Jag är lite dålig på att kolla om inställningarna är kvar som jag har gjort senast jag använt grejerna, har jag märkt ibland. Så det varit mest skit. Det finns väl ett klipp som möjligtvis kan användas. Det får jag se om jag lägger in det i den här vloggen. Jag har bestämt mig att kalla den här för val 2018. Vad händer? Ja, det kan man ju undra. Rev och rackarspel är väl det man håller på med på riksdagsnivå. Moderaterna har ju då anmält en kandidat för talmanspostet. Som jag... Ja, jag läste namnet för 10 minuter sedan och det bara försvann. Men skitsamma, och Socialdemokraterna som tyckte att man skulle diskutera fram en lämplig talman har ju då nominerat en egen, så det namnet försvann också iväg. Och Jimmy Åkesson har ju då klart och tydligt talat om att man kommer ju då rösta på Moderaternas förslag till talman. Vilket innebär då att det blir antagligen, nu är det inte säkert då, Kristersson som kommer att bli nominerad som kandidat till statsministerposten. SD och Moderaterna har väl ganska lika politik i vissa ämnen eller områden. Det är även då KD och allianspartierna har ju sagt klart och tydligt att de vill avsätta Löfven. Och då blir det väl det här utfallet att det blir SD som kommer sitta i baksätet och styra bilen. Som det var någon som skrev. Någon, ja, journalist. Så att det ska bli spännande att se nu på måndag vad det blir. Men jag misstänker då att det blir den här moderaten som blir talman. Och Björn Söder kommer väl antagligen sitta kvar som vice talman. Eller andra vice talman. Nej, vice talman. Det är väl vad jag tror. Det är ju inte säkert att det blir så. Men huvudsaken är väl att man får upp en regering snabbt som fan, så de kan börja göra något vettigt om de nu klarar av det. Botkyrka kommun då? Ja, jag är väl inte så jävla nöjd med vad som har hänt här. Måste använda fusket här. Det är väl så att nu ser jag att jag inte säger fel här, men de partier som då har valt att styra den här kommunen är ju då Socialdemokraterna, Kristdemokraterna, Centern, Liberalerna och Miljöpartiet. Och de får då 51% plus några delar. Och det innebär att de blir majoritet. Jag gillar ju inte att Miljöpartiet sitter i kommunalfullmäktige. De tappar ju nästan hälften av väljarkåren jämfört med förra valet. Och jag gillar ju inte att Centern sitter där heller, av olika anledningar. Miljöpartiet, orsak till att jag inte vill ha dem i kommunalfullmäktige, är jag tycker att de jobbar inte ett jävla dugg för miljön. Jag tycker det här är en kommun som håller på mest med miljöförstöring. Nu lyckas man ju avstyra den här enorma jävla miljöförstöringen som den här lekparken hade blivit i Hågelby. Och det är ju bra, men man har ju lagt ut säkert ett par tusen ton grov sprängsten på åkrarna här då mellan Hallunda eller Sankt Botvids, eller Botvids, fan heter den kyrkan. Ja, kyrkan som ligger där borta, den heter väl Botvids kyrka tror jag. Och fram till gångbron över E4 då, över till ICA Maxi och det här området. På båda sidor, för att man ska stabilisera marken och man ska bygga en massa jävla skit. Jag vet att den här människan som var
kommunalfullmäktige hos, jag har glömt bort vad hon hette, med en samla om att man ska bygga Stockholmsport här. Hade man väl gjort en port in till Stockholm så hade det varit bättre nu om inte de här åkerlapparna hade varit någonting att ha kvar, ha, eller ha någonting ha kvar för att odla på, så hade det varit bättre att gjort hagmark av det där området med kanske några trädungar, blomsteräng eller någonting sånt där, en riktigt bra kolsänka. Det hade varit fan så mycket bättre och mycket trevligare som en port in till Storstockholm. Och inte massa jävla hus. Vi bor ju, eller jag bor ju här, och vi som bor här, vi bor ju vid nog ett av de hårdast trafikerade motorvägsavsnitten i hela Sverige, och vi behöver ha kolsänkor. Vi behöver ha mer växtlighet, vi behöver ha mer träd. Dels för att träd är luftrenare, eller filtrerar eller renar både luft och vatten. Plus att de har en kylande effekt. Har jag väl nog nämnt tidigare att vi behöver ha. Jag tycker man måste ta mer tag i miljön, att vi då förbättrar den hela tiden. Att vi inte förtätar samhällena. Inte låter småsamhällena ute i landet, i Sverige, mellan Sverige och södra Norrland, och det bara försvinna för att folk inte vill bo där. Man får nog politiskt titta mer på om man inte kan se till så att det är större möjlighet att leva och bo där. Genom att titta då på kanske bensinskatt, dieselskatt, de kanske ska ha lägre skatt. De kan ju möjligtvis behöva etableringsstöd. Och jag tror nog faktiskt att vi behöver mindre en- och fåmansföretag i Sverige, och då inte här i Storstockholm eller Malmöregionen, utan då i övriga landet också. Och det är nog så, jag såg en dokumentär här för några månader sedan som heter Det vita guldet, som handlar om mjölkproduktion, och där framkom det väl, även om det nu antagligen var lite vinklat, men det framkom ju då att antingen får man ju ha industriell verksamhet för att få fram, vräka ut mjölk på marknaden, eller annars ska man vara enmansföretag och köra väldigt lite. Och det var tydligen bara de lägena som funkade. Allt mitt emellan funkade inte, av någon anledning. Men det är väl lite för politikerna att tänka på, hur man får folk i arbete som gynnar Sverige och befolkningen, och som gynnar miljön också. Det är väldigt viktigt. Det blir nog inga B-klipp. Jag tror jag skiter i att lägga in det där klippet som då möjligen skulle kunna gå att använda. Lite musik kanske kan bli i början och slutet av den här vloggen. Nu vet jag inte hur länge jag har snackat, men antagligen för länge som vanligt. Ni får det bra, och så får vi hoppas att vi får en regering som gör sitt bästa för Sverige. Vi hörs i nästa vlogg.